När en förskola kommer hit så har vi ofta har vi sagostund tillsammans med min kollega Reserottan. Så läser vi en saga och så diskuterar vi den lite grann efteråt. Och jag ska läsa saga för er idag. Det är vår och snön glittrar. Reserottan är ju vår maskot som alla barn älskar. Som alltid det första de gör när de kommer hit är att se att han sitter på sin plats. Och träffar jag några barn ute så då ska jag ju hälsa till Reserottan. Sagohatten som jag använder är för att få barnen att slappna av lite, få en kommunikation och känna sig mer hemma och kanske få bort lite myror ur brallan så kan de läsa sig efteråt. Och här ska de röka kött. Pappa har gjort upp en liten eld och det ryker förskräckligt om den. Det är ju bara helt underbart att få ha dem hos en stund och de ger så otroligt mycket och att man kan ge dem läslust. Betyder jättemycket.